Hej och välkommen till The Inquisitive Knitting Podcast. Jag heter Marie och jag spelar in från Nordmaling som ligger mellan Örnsköldsvik och Umeå. Ni hittar mig på Instagram som Mison Marie och på Ravelry som Mison Marie. Och poddens Instagram är ju då naturligtvis The Inquisitive Knitting Podcast. Idag är en riktig höstdag ute, det regnar och blåser, men jag har det varmt och skönt här inne där jag sitter och spelar in. Och idag så ska vi få träffa ägaren av en urmysig butik i Piteå som heter Soft Stop Shop. Jag måste läsa för jag kastar om bokstäverna hela tiden. Jag var in där i somras och det var en sån här butik där man kände bara, oh, här skulle jag vilja sitta och sticka hur mysigt som helst. Och ett fint sortiment. Jag köpte med mig lite garn till ett par sockar och en ny rundsticka. Sen vill jag absolut rekommendera deras webbshop som ni kan hitta i länkarna här under. I show notes. Så att det ska bli jättespännande att höra mer om den här tjejen bakom butiken och lite grann ja, om henne. Jag hade inte känt till den här butiken innan så det blir superspännande. Men ni får hänga med och så ska vi stilla vår nyfikenhet och ni kanske får en ny favoritbutik, vem vet. Hej och välkommen. Tack så mycket. Jag tänkte att du skulle få berätta lite grann om vem du är. Ja, jag heter Julia. Jag bor i Piteå med sambo och barn. Och jag har nyligen öppnat Soft Stop, en garnbutik här i Piteå. Ja, jag har ju varit inne i din butik och det var så super mysig. Jag känner att jag skulle bara vilja sitta där och sticka. Särskilt idag när det är dåligt väder här. Ja, men tack. Det var precis det som var tanken att man skulle känna när man kommer in hit. Ja. Du, hur kom det sig att du startade en garnbutik? Ja, alltså det var lite en sån där grej som jag typ ramlade över, höll jag på att säga. Jag hade varit föräldraledig. Och så sen så kom pandemin, typ mitt idé då, så att alla, ja, jag jobbade tidigare på Piteå kommun, men allting blev ju som upp och ner och det var så osäkert vad som skulle hända med min tjänst som var i ett projekt och så. Så att jag som förlängde min föräldraledighet och så sen då, ja, så såg jag det här, att det skulle lägga ner garnbutiken som var och att då började jag som undersöka, men tänk om jag skulle kunna vara en sån som driver en butik. Så ja, på den vägen blev det. Ja, det är ingenting du har drömt om när du var ung. Ja, du är inte så gammal nu heller, men jag tänkte typ. Ja, jo, men alltså kanske mer så här på ett, jag vet inte vad, något typ fantasiplan. Det känns ja. Ju som att ja, men man har sådana där drömmar och visioner kanske. Mm. Men nu blev det som att det verkligen bara som föll mig i knät. Ja. Så att då var det ju inte så stort steg att realisera det som det kanske tidigare hade varit. Så, det var liksom ja. Ett bra tillfälle liksom. Ja men verkligen, det var mycket, planeterna stod lite i linje kändes det som. Ja. Så att då tänkte jag, men nu får vi väl tuta och köra och testa. Ja men precis. Du, hur länge har du stickat då och vem lärde dig att sticka? Ja, alltså jag minns att min farmor lärde mig när jag var liten, kanske, inte vet jag, 9, 10 eller något sånt där. Mm. För att vi är båda vänsterhänta. Så att då var det som att typ, jag vet inte vad, mamma och kanske pappa sa att ja men farmor kan ju lära dig, hon är ju också vänsterhänt. Men grejen är att hon stickar ju ändå som en högerhänt, för man fick ju inte vara vänsterhänt på den tiden, så att jag stickar ju inte på någon vänsterhänt sätt ändå. Men det var hon som lärde mig, och jag har väl stickat, inte aktivt sedan dess, men alltså typ gymnasieåldern kanske jag stickade lite mer seriöst, försökte mig på lite grejer, men sen så alltså i början av
pandemin så hade jag en vän som blev sjuk. Alltså så här riktigt i början när man inte visste typ vilka restriktioner, alltså vad skulle man göra, man visste, det fanns inga snabbtester och allt sånt där. Nej. Så att hon höll sig hemma typ i 2 veckor och höll på att bli knäpp av det. Och så sa hon att när jag blir frisk då kan inte du lära mig sticka så att jag har något att göra nästa gång jag blir sjuk. Ja. Så då gjorde jag det. Och sen dess har vi som haft träffar, alltså där jag har typ tvångslärt mina närmaste kompisar att sticka och virka. Och de har blivit jätteduktiga. Så att vi har som haft stickträffar, antingen digitalt eller då fysiskt när vi kan ses. Ja, vad kul. Ja, det har varit jättekul. Så att det har ju typ varit, för då har de som satt prov på mig på något vis, att de måste ju ha koll. Ja, alltså, jag har varit tvungen att lära mig mycket mer grundligt själv för att kunna lära ut på ett rättigt sätt. Så att då har jag blivit att jag har producerat jättemycket på löpande band sedan pandemin började egentligen. Mm, vad roligt. Ja. Du har som byggt upp en egen kundkrets kan man säga. Ja, men precis. Ja. Ja. Men du, hur ofta och var stickar du då? Nu när det kanske inte, ja det är ju fortfarande pandemi, men jag tänker att det är ju ändå lite mer öppet i samhället. Ja, ja men precis. Jag menar, alltså jag stickar ju nu då, kanske när jag startade min verksamhet och sånt där, så har det inte blivit lika mycket fritidsstickning så. Men annars så, alltså i stort sett varje dag skulle jag väl säga. Och då antingen ja men oftast hemma på kvällarna eller tidigare när jag pluggade och pendlade till Luleå så på bussen typ. Och alltså det har som varit överallt och ingenstans typ. Kaféer och ja, allt möjligt. Vad stickar du helst då? Ja, alltså jag stickar ju typ allt känns det som. Sen jag fick barn så stickar jag ju mycket barngrejer. Och det är ju smidigt för att det är ju ganska små projekt oftast. Och man kan typ testa någon ny teknik eller material eller något sånt där. Och det som inte är så stor investering om det blir tokigt. Nej, alltså precis. Tidsmässigt liksom. Och man kan experimentera lite grann. Plus att det är ju jättebra när de är så små och inte har någon frivilliga. Men man kan stoppa på dem vad som helst. Jag håller med. Så, ja. Ja, precis. Så där, det har blivit ganska mycket barnkläder. Men sen, jag håller ju på liksom så här, återuppta på något vis den här egostickningen. Ja. Och göra grejer till mig själv som jag verkligen typ vill ha och tycker är intressanta och roliga på något vis. Mm. Det tycker jag är väldigt roligt. Just nu i alla fall. Mm. Vad stickar du på just nu då? Är det en sak eller flera saker eller? Nej gud nej, alltså ibland så tänker jag så här, kan inte jag vara en person som är så här monogam stickare som bara gör ett projekt åt gången, men nej det är ju typ 50 projekt känns det som, det är jättemånga. Och ja men just nu så har jag precis börjat teststicka faktiskt åt Fabel Knitwear. En topp där som jag tyckte var jättehäftig. Med så här stora vida mohair puffärmar. Så den håller jag på med just nu. Och så sen så sticker jag ju, alltså, om man tänker garnet som jag tar in i butiken. Vill jag ju ofta testat själv så att jag vet hur det funkar och vad det har för egenskaper. Så att jag sticker ju som upp i alla kvaliteter grejer. Eller vilka. Ja. Så ja, det är mycket på en gång. Just nu. Hur skulle du beskriva din kreativa stil? Ja, den är nog lite all over the place. Alltså det är jätteberoende på typ säsong eller humör eller typ väder eller typ mycket musik jag lyssnar på. Alltså det kan vara vad som helst som får mig att typ bara, åh, det där skulle jag vilja göra, det där måste jag undersöka. Så att just nu så har jag varit jätteinne i typ så här extravaganta over the top grejer med typ mohair och volanger och glitter och rysch-pysch och massa sånt där som var typ jätteomständigt att sticka men det blir häftigt i slutändan. Ja. Men ja, men samtidigt så ibland så
känner jag mig väldigt så här lockad av det, typ det avskalade, det, så här, det skandinaviska, det enkla, det tidlösa. Mm. Så att det är liksom allt däremellan på något vis, på ett spektra. Jag tycker att jag har också varit lite så, men jag har börjat tänka lite mer på att jag ska, jag vet ju vad jag liksom gillar för kläder i vanliga fall. Och jag tänker att egentligen så borde ju min stickgarderob avspegla min vanliga garderob, för det är ju faktiskt de sakerna jag gillar att ha på mig. Och det känns ju som att lägga ner mycket tid på att sticka någonting, så är det ju någonting jag vill använda. Så jag har faktiskt blivit lite mer, kan man säga, eftertänksam. Eller så kan man säga att jag blivit gammal också. och klokare. Nej, men jag har faktiskt börjat tänka. Alltså nu när jag köper garn så köper jag bara typ en viss färgskala, fast jag kan bli supersugen på något som är jättehärlig, orange till exempel. Men jag vet ju att jag kommer aldrig använda det. Okej, ja, men det kan ju vara klokt ändå. Och liksom tänka efter. Alltså jag är väldigt så här, jag stickar mycket på infall och virkar, men mest stickar då. Men alltså att det är som på något vis, det är som stundens inspiration som leder mig på något vis. Ja, och då kan det ju vara typ att om 4 månader bara, nej, den här var ju kanske inte det mest användbara plagget. Nej. Men nu har jag åtminstone en skyltfönster jag kan hänga dem i, ja, så att de går ju inte till spillo. Nej, det är ju bra. Ja. Ja. Men du, hur tänker du när du väljer garn till din butik då? Ja, alltså där så tänker jag att jag vill ha både ett utbud som lockar någon som kanske är i början och utforskar liksom hantverket från en nybörjares perspektiv. Så att då både någonting som passar den som kanske inte vill spendera jättemycket på lyxgarner eller bara vill testa lite olika grejer och sånt där. Så att jag har försökt göra ett ganska bra allround basutbud med det i åtanke, med olika grovlekar och så olika fibersammansättningar. Så. Men sen så, och så tänker jag att jag vill ju jättegärna ta in kanske lite mindre kollektioner och sorter som kan vara lite mer typ spacade eller specialiserade. Alltså, ja men kanske, jag inte vet jag, någon lyxig kamelgarn. Någonting sånt. Men just nu så märker jag att det som har varit uppskattat, det är ju det här att, ja men det finns som ett slags basutbud. Man vet att det finns 100% ull i den här grovleken eller bomull eller vad man nu söker. Så att det är väl som det, jag vet inte vad, det hålet jag har försökt fylla först. Ja, och så sen så får man så bygga vidare. Alltså jag skulle ju jättegärna ta in lokala liksom garntillverkare eller färgare eller något sånt där. Alltså det tänker jag skulle vara jättekul i framtiden att ha sådana grejer också. Det finns ju några stycken där ja, i kroken. Ja, men precis. Ja. Ja, ja, jag tänker det, att det hade varit perfekt. Det tycker jag, när jag, om jag är ute och reser och sådär och går in på en garnbutik, så är det ju egentligen det som är roligt att köpa. För det är ju en sak, om man bor på en ort då vill man ju ha liksom det du precis säger, de här basgarnarna. Men när man kommer och besöker en butik så är det roligt att hitta någonting sånt där som är lokalt. Ja, precis. Ja, eller hur? Och det är ju, alltså Pita är ju, vi får ju ganska mycket turister sommartid och då speciellt från Norge. Ja, precis. Så att då tänker jag att det är nog precis det som de tycker är roligt kanske att titta på, att det finns från byarna här i kring eller jag Norrbotten, känner inte till jättemånga där i krokarna som färgar garn, och så jag känner till Räta av, men det är ju från Kalix. Och så sen har jag handlat garn från nu tappar jag bort namnet, utanför Boden. Vad kan de heta? Höjdens fårgård. Ja, jag har nog inte varit där själv, men det stämmer säkert. Ja, jag gillar båda deras. Båda har ju egna
alltså spinner eget garn så att säga, eller lämnar ja. Bort för spinning. Så ja, det är ett litet tips. Ja, men absolut, det är ett bra tips. Ja. Mm. Vilket garn i din butik är ditt absoluta favoritgarn då? Oj hjälp, jag måste så här titta på garnväggen för att, för att veta. Ja. Alltså, jag tror ju, för jag menar, jag gillar ju hösten, för att då får man ha på sig varma grejer igen. Det är ju mysigt. Så att, alltså jag är ju svag för att just nu att blanda typ allting med mohair. Och då det som passar väldigt bra, det tycker jag är de här merino-garnen. Alltså antingen en tunnare eller lite grövre tråd och så bara merino, merino-mohair blandning. Då ja. Går det typ att göra vad som helst. Ja. Och det blir jättebra. Så att det ska jag väl säga just nu. Jag har gjort ganska mycket enfärgat. Ja. Kom jag på. Så att jag vet inte riktigt. Får se om jag tar upp någon så här flerfärgstickning snart. För det känns som att det hör ju också som vinterhalvåret till. Men just nu har det varit mycket enfärgat. Så då merino mohair. Ja, det är så svårt. Det är också det, så här. Det är bara typ allt. Man älskar allt. Ja. Jag tänker att det måste vara lite svårt när man ska köpa in ett garn sortiment till en butik, att man går för mycket på hjärta och för lite på hjärna, eller hur man ska säga, att man köper det man tycker själv är snyggt, sen kanske inte någon annan tycker det är snyggt. Ja, men precis. Ja, det är, man får fundera lite över den balansgången på något vis. Ja. Representerar min smak en slags medelväg, eller är jag liksom i utkanten av smakspektrat? Ja, det har jag funderat en del på. Ja. Och så ja, men försök höra med sin omgivning är ju alltid bra. Typ att vad tror ni? Och sådär. Mm. Så, men det är ju, ja, ibland lyckas man väl och ibland lyckas man väl inte. Men, så är det väl i business. Ja. Du, finns det något garn som du drömmer om att prova? Ja, alltså jag är ju jättenyfiken på ett sockgarn just nu som jag gärna vill få vantarna på. Och det är från det är Regia, ett Regia-garn från de här Schachenmeier, tveksamt uttal där. Men och då har Wool and the Gang, om du känner till dem. Ja. De har gjort typ en kollektion där med sockgarn och så blir det typ så här leopardmönstret i sig själv. Yeah. Så att det skulle jag jättegärna vilja prova, bara för att jag vill se om jag kan få till det, eller om det är så här jättekinkigt med stickfastheten och så är det bara typ, blir man bara frustrerad och arg. Men det skulle jag jättegärna vilja prova just nu. Ja, jag var också faktiskt sugen på ett garn från dem, ett sockgarn som Sari Nordlund brukar använda. Nu kommer jag inte ihåg vad det heter, men jag tror att det är något med jak i. Ja. Jaha. Ja, jag kan lägga en liten notis i show notes vad det är för garn. Ja. Som verkar lite spännande. Det blir väldigt fina, om man gör sådana här spetsmönster så verkar det vara lite, det är inte ulligt verkar det som, utan det blir så fina definierade masker. Ja. Men jag kommer ju det har jag aldrig testat. Nej, jag kommer naturligtvis inte ihåg vad det heter. Jag har ju inget minne. Ja. Det är hopplöst. Något annat, något som inte är ett sockgarn, något du ibland ser alltså, man. Jag har ju jag har ju aldrig som riktigt experimenterat med dels såna här alltså självmönstrade grejer. Vare sig det blir då typ leopardmönstrat eller lite mer så traditionella melerade garner. Så, så att jag skulle nog kanske vilja testa det lite grann. Och så samtidigt alla såna här typ, det finns ju så här paljettgarner och massa såna här tokiga grejer som jag aldrig har experimenterat med. Nej. Och det skulle jag som vilja se vad man kan göra med. Eller kanske kombinera med något annat. Eller typ kombinera att man virkar en del och stickar en del och så gör man det i samma projekt. Alltså sådana här
hybridgrejer tycker jag är jättespännande. Det låter alltså, superspännande. Alltså både vad gäller typ material och tekniker egentligen. Att man som bara go crazy ja. På något vis. Ja, varför det tilltalas jag. Ja, varför skulle man inte kunna sticka och virka i samma projekt egentligen? Ja, men precis. Så att det, alltså, det skulle jag jättegärna vilja experimentera med själv med och se vad det kan bli för någonting. Och så kanske det blir ett mönster i slutändan, vem vet. Men, ja. Jag tänkte på det. Visst brukar du designa mönster också? Jag fick för mig jag det har i alla fall. Ja, alltså just nu så är det typ i dagarna kommer, om man säger, Softstops första mönster att läggas ut på liksom min hemsida. Och det blir som första jag lägger ut för, alltså som publicerar eller vad man ska säga. Alltså annars har jag kanske bara gjort mer på egen kammare så. Men det här kommer som bli första grejen som jag officiellt kallar ett mönster. Ja. Ja. Nu när det här kommer att sändas, då har ju det där redan funnits, så du kan kanske ge en liten spoiler om vad det är för någonting. Ja, ja men precis, det är då inga hemligheter. Det är en babyfilt. Ja. Som har lite såna här puffmaskor i ett mönster på sig. Och det kommer finnas på, som ett gratis mönster på min hemsida och ladda ner. Så. Kan det vara den du stack på när jag var till dig? Det kan det säkert ha varit. Ja, det var om det var någonting grönt så... Ja. Ja, men då var det nog det. Ja. Ja, vad spännande. Ja. Nu ska jag länka till det i, här nedanför också. Ja. Har du själv någon designer som du beundrar eller... Ja, alltså gud, hur många som helst. Jag har ju fått upp ögonen kanske lite mer för nordiska designers, eller vad man ska säga. Mm. Alltså jag tänker när man är mycket på Insta och ja, men olika typ Ravelry eller Reddit eller vart det nu är man får sin inspiration ifrån. Så känns det som att man kan hamna typ i ett amerikanskt hål eller ett, alltså så här, men nu har jag som fått upp ögonen för Skandinavien kanske och Norden mer så att mycket plus att algoritmen märker ju då att om man gillar en grej då föreslår den massa andra grejer som blir ibland kanske, undrar man så vad man har gillat för det dyker upp massa konstiga saker. Ja men precis så att jag har ju som precis upptäckt typ Lärkebagger och hennes tokiga kreationer som jag tycker är jättehäftiga. Och så typ spektakelstrick. Mm-hmm. Jag har aldrig hört talas om. Nej, som gjorde jättehäftig liksom sett stickad pennkjol och så en stickad, men typ finstickad t-shirt eller vad man ska säga. Som var ja, jättecoolt tycker jag. Mm-hmm. Men Fabel Knitwear som jag testicka för nu. Hon gör så här jättedrömmiga lite så här typ fantasy inspirerade grejer skulle jag nästan säga, med mycket alltså så här romantiskt och väldigt feminint och sånt. Och så samtidigt är man typ Petit Nitt som i sin mer minimalistiska och avskalade design jag tycker också är jättesnyggt. Så att det ja. Och ja, alltså Sari Nordlund tycker jag är jättefina grejer. Tornedalsfru. Alltså det är så här typ, ja jag vet inte, alltså man kan ju spendera hur mycket tid som helst på Instagram ja, men, bara och gud vad fint och gud vad fint och så här listan på över saker man vill typ sticka, alltså den är helt orimligt lång. Ja, och jag förstår inte hur man någonsin ska typ bara ta sig igenom eller vad jag ska göra av den. För, ja. Det är ju typ tre livstiders stickning känns det. Ja, precis. Och ibland brukar gå igenom den där listan för då har det hänt några saker längre ner. Så bara, jaha, ja, men den här hade jag glömt bort liksom. Det är lätt att man fastnar vid de saker som är nypublicerade. Att man liksom glömmer saker som man hade gillat för några år sedan kanske. Ja, men precis. Och det har ju kommit så himla mycket, alltså jag brukar titta en del på YouTube och speciellt kanske
alltså unga virkerskor från typ Asien har blivit en sån här som en klick, och då vet inte jag att det bara rekommenderar det för mig, men det är jätte, alltså både från typ Thailand och Filippinerna så är det som att det har blivit en trend eller kanske någonting, alltså bland unga tjejer, och så lägger de ut på YouTube eller på typ TikTok. Jaja, som är en sån där plattform som jag känner mig lite för gammal för, men jaha, det finns ju mycket där. Och så lägger de ut sina så här gratis typ mönster på toppar och sånt där. Alltså, man, alltså jättesöta grejer som kanske är lite för kalla för vårt klimat. Men det kommer ju en sommar till förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Så att det har jag som också inspirerats av och hängt med en del. Så, och jag tänker det har ändå varit in lite ungdomar här som har velat lära sig både sticka och virka. Och då tänker jag, det är ju det de ser på typ TikTok. Då ja, ser de, en virkad kofta typ. Det vill jag också göra. Du kanske får ha en kurs för tonårstjejer. Jag har en dotter som är 13. Ja. Jag tänkte, hon ska nog kanske gilla att gå på något sånt. För det är mamma, alltså jag, kan ju lära henne. Inte virka, men sticka. Men hon är inte intresserad av att bli lärd av sin mamma. Så det kanske blir roligt. Ja. För dem att gå liksom med andra tjejer i samma ålder. Ja men precis. Jo, alltså jag hade min lilla syster. Hon är 16. Och hon lärde sig själv att virka en kofta. Och jag blev så himla imponerad. Jag typ bara, men hur vet du? Alltså för när jag började. Då känns, men man tog ju som inte YouTube. Alltså det fanns ju som inte. Nej, som det fick man ju titta i en bok. Ja men typ, eller så här, fråga någon som kunde eller läsa, jag vet inte. Ja, och hon bara, nej men vadå, jag såg en video och så gör man så här och så här. Och så kom hon tillbaka och bara, det här är min kofta. Och jag typ, men va? Alltså, det hade hon bara lärt sig det, pangbom på något vis. Det är väldigt kul att se hur den, alltså hur som yngre generationen typ tar sig an det här hantverket som är snorgammalt typ, men de bara kör sitt eget race. Jag tycker det är jättehäftigt. Ja, och jag tänker också att de har kanske inte med sig, jag menar om man ska själv vara ärlig, så var ju stickningen rätt död när jag var i tonåren i alla fall. Men nu har det liksom blivit som en hype nästan runt det, och det är klart, det ser ju dem. Så de ser att det är populärt, men de har samtidigt inte med sig den här traditionen som vi kanske har, att det ska se ut på ett visst sätt eller göras på ett visst sätt. Utan de kanske bara, ja men varför kan man inte göra så här? Och så testar de och säger, ja det funkar ju hur bra som helst. Så ja men precis, faktiskt, de är som inte fången under den här traditionen, utan de alltså gör det lite så här rebelliskt nästan. Jag älskar det, det är typ det bästa jag vet. Ja, det är jättehäftigt. Man ser ju ändå, alltså jag tänker om man bara kollar i ett H&M-skyltfönster så är det är ju stickade så här fusk-olle eller en väst typ. Eller något, alltså det som har varit jättetrendigt i stick-communityn nu senaste tiden. Man ser ju ofta att, och speciellt H&M tycker jag faktiskt, att det är nästan snott rakt av, alltså från stora, typ Petit Nitt liksom. Ja, absolut, jag håller med. Så, alltså om man tänker den här fast fashion industrin, alltså på något vis det blir så märkligt för dem liksom bara, men snor eller inspireras väldigt mycket av den här slow fashion industrin som handlar om att göra mer hållbart och på ett cirkulärt sätt mode och allt sånt där. Så ja, det känns som att det är så mycket motsägningar i det där. Jag tycker det är en intressant fråga. Men jag undrar om det är H&M som man kan lämna in stickade plagg och de tuggar upp det stickade plagget och så spinner de nytt garn och använder till sina stickade kollektioner. Jag tror att det är H&M som har något sånt. Okay. Det känns ju faktiskt som ett bra tänk istället för att bara dumpa det. Jo men precis, jag tror många har ju börjat med att man kan lämna in en påse kläder och så får man lite rabatt typ. Så att, ja men absolut, det är ju ett steg
i rätt riktning ändå. Verkligen. Även fast de kanske står för ganska mycket av just det här fast fashion slöseriet ändå. Ja, precis. Konsumtionshjulet. Fast å andra sidan, vi konsumerar ganska mycket garn. Ja, precis. Jag. Ja, nej. Men vi får testamentera det till kommande generationer. Ja, vi får göra det. Eller något. Du, har du något drömprojekt? Ja, alltså just nu så tänker jag mig min nyårsstass i massa glitter. började jag drömma om. Och då tänker jag liksom så här, en byxdress med hel byxben. Ja. Jag hör som redan nu hur orimligt det låter, hur mycket tid som skulle gå till det. Men alltså, det hade varit så himla kul att göra någonting sånt där tokigt på något vis. Och så med en tillhörande typ någon så här hårgrej som jag kan knyta eller någonting runt. Och så ska den som vara, jag vill ha så här någon typ utgående axlar, och så ska den inte ha några ärmar, men gå in som en body så, med midja markerad, och så ut i ben. Kanske blir enklare att sy. Ja, jag är tyvärr helt hopplös med en symaskin. Alltså jag har jag inte lärt mig. Men jo, det hade nog kanske varit enklare. Det var ganska fascinerande här för några. Ja, det var i helgen som var, så var vi hos mina föräldrar. Och då började vi prata om olika, ja men, virkning och stickade plagg och sådär. Och min mamma, hon har ju, ja, håller på jättemycket att sticka och virka. Och så började hon visa bilder från när hon gick på folkhögskola. Hon gick typ slöjdlinje på folkhögskola. Och då hade hon ju typ, ja men, en sån här Chanel-dräkt som hon hade virkat. Med en sån här liten jacka och en klänning. Wow. Ja, och massa sådana där grejer. Jag bara, men gud, varför har du inte kvar det där? Hon bara, ja, det undrar jag också. Hon kan inte ha det nu längre, alltså det är för litet. Men, ja, men det hade ju varit väldigt roligt att liksom se. Annat än på bild. Precis. Ja. Bara fråga om hon hade kvar mönstret. Hon bara, nej, jag hade inget mönster, jag bara gjorde. Jag bara, aha, okej. Jo, men det känns också som att de här som har gjort, alltså stick och virka hela livet, de så här når någon annan typ av, jag vet inte vad, färdighet. De bara så här låser upp sin hjärna och bara skapar typ fantastiska grejer. Ja. Fast det kan jag tycka är ganska svårt. Jag har ju stickat jättelänge, men jag är väldigt fast i att jag måste ha ett mönster, fast jag skulle helt tekniskt lätt kunna sticka liksom en tröja, bara, ja men jag gör så här och så här och så här, så blir det ju, jag vet hur jag ska göra liksom, men jag vet inte, jag kommer mig inte riktigt för. Nej, det var därför jag, alltså just så här, för jag vill verkligen experimentera och göra egna mönster, för jag har så mycket idéer och tankar som jag skulle vilja testa. Men jag tänkte så här, jag börjar med en babyfilt för att jag behöver göra en storlek. Och det är inte en massa uttagningar och intagningar och allt möjligt sånt där. Och så är det just den här att komma över att typ man kan göra fel om man behöver repa upp. Alltså för det känner jag så här, man vill ju helst inte göra fel. Nej. Men det är ju heller ingen fara att göra fel. Men det är ju på någon slags mental spärr det där sitter ändå. Jag har ritat två mönster som jag har liksom gett ut till teststickning till några kompisar. Och för mig var det ju helt självklart hur man ska göra. Men ingen fattade vad jag menade. Så hej, jag ger upp det här. Ja. Jag tycker att man är väldigt tydlig. Och ja, men det där begriper de. Men det är väldigt svårt faktiskt. Ja. Att göra så att någon annan ska förstå. Mm. Tycker jag. Så. Ja, men det är faktiskt det. Ja. Mm. Men ja. Alltså det är egentligen är det bara att tuta och köra. Alltså, ja. Det är inte så mycket som kan hända. Du, har du någon gång stickat något som gått komplett fel? Och i så fall, vad gjorde du med det projektet? Jag minns att jag ville sticka ett par babysockar typ i gymnasiet någon gång. Mm. Och så tittade jag upp ett sånt här, ett droppsmönster. Perfekt, tyckte jag. Det kan väl inte vara så svårt. Men alltså när jag var klar, eller vid liksom så tåpartiet, så alltså det liknade, jag vet inte vad, någon så här skrumpen, bara
alltså ingen fot i världen var formad på det sättet typ. Och jag förstod inte riktigt vars det hade gått fel. Alltså, jag körde som på bara, ja, men det här var ju inga problem. Nej. Och så sen bara, undrar när det ska börja se ut som en socka, tänkte jag, men det löser nog sig. Alltså någonstans mot slutet. Men det blev det ju inte. Så att det blev ju inte så fint. Men ja, jag vet inte. Jag tror nog att den bara fick ligga i en byrålåda ett tag och sen så snurrade jag nog bort den. Ja. Men jag har väl fått revansch på sockar sedan dess. Ja. Men, ja, men nu är det ganska mycket ändå som har gått fel, skulle jag säga. Och kanske mer i typ virkning. För att jag är ju inte lika high på det. För i virkning så känns det ofta att man ska skapa någonting från typ ingenting. Alltså så här, man bara börjar med en liten, ett litet snöre som ska bli något. Och ibland så får jag så mycket till det där i början. Och så bara, vad är det här för någonting? Men med stickning så börjar man ju som oftast med x antal maskor. Och så ja, kör man därifrån. Då har man som lite mer koll på läget. Men ja, nej gud, det är mycket grejer som blir fula och konstiga. Jag kan säga att jag har inte kommit förbi snöret i virkning. Nej. Jag är helt obildbar. Ja, alltså det är vissa grejer får jag som inte till. Men nu, alltså typ här i helgen så lyckas jag virka en topp faktiskt. Det gick fort när jag väl kom igång. Så att det var ju som lite ändå bara, ja men jag fick ihop den här grejen. Men då tvingade jag YouTube vissa steg och sånt där. Men det gick som till slut. Men viktigt så känner jag som att man har lite mer frihet. Typ att bara lägga till saker. Mm. Alltså bara, oj här blev det lite konstigt. Ja men vi fixar det lite grann. Precis. Stickningar är som en mer fast ram på något vis. Känner jag i alla fall. Det känns lite så. Så får jag för mig att det går mycket fortare. Men det vet jag inte egentligen. Eftersom jag inte kan. Ja, nej men det ger, alltså nystanen bara avlöste varandra i helgen. Så att ja, jag tyckte också att det gick mycket fortare. Ja, du, finns det någon stickteknik du aldrig har fattat? Oj, ja. Många som jag, alltså så här, ja, alltså vill, som jag inte kanske har satt mig in i, alltså typ så här intarsia. Säger man det? Intarsia. Jag är så van att läsa på engelska. Heter det samma på svenska? Heter väl intarsia på svenska. Intarsia, ja. Det är en sån där grej som jag inte, alltså som jag bara beundrar på håll fortfarande. Mm. Jag har inte alls satt mig in i det. Det har blivit himla poppis faktiskt. Mm. Alltså, eller i alla fall i mitt flöde så ser jag det hur mycket som helst. Ja, så också. Att det, ja. Det är väl något som jag verkligen skulle vilja lära mig nu härnäst. Eller vad man ska säga, på tur. Så jag har inte riktigt koll på hur man gör det ännu. Men och så tog det typ alltså jättelänge för mig att bemästra det här Kitchener's Stitch. Det vet jag om det har ett svenskt namn. Men det var också så att jag var tvungen att kolla upp en så här tutorial varenda gång jag skulle göra det. Innan det typ någonstans satte sig i hjärnbarken. Ja, det tog också lång tid för mig, men nu går det liksom bara på ett löpande band. Ja, precis. Jag ska aldrig få för mig att avsluta några strumpor på något annat sätt nu. Nej, eller hur? Det är ju så tillfredsställande att göra det. Ja, det blir verkligen snyggt. Du, vad har du för framtidsplaner och drömmar för ditt företag? Jag alltså vill ju jättegärna att det här ska vara ett ställe med mycket event och evenemang. Mm. Och det verkar ju som, fingers crossed, att det är på väg nu. Mm. Det var väl vad typ igår eller något som regeringen pratade om att häva ganska mycket restriktioner. Så att alltså jag vill ju jättegärna ha mycket typ stickcaféer eller kurser, workshops. Alltså samarbete med andra lokala aktörer inom hantverksbranschen. Jag vill ju också jättegärna att det här ska vara ett ställe där människor kan arbetsträna. Som står långt ifrån arbetsmarknaden. Och ja, alltså egentligen att typ fylla mina lokaler med hantverksglädje och människor.
Det är väl typ min dröm och min förhoppning. Ja, det låter ju som en bra dröm och ja. Genomförbar dröm. Ja, jag hoppas verkligen. Ja. Jag tänkte på det att något som skulle vara väldigt intressant att prata om det här med arbetsträna eller komma in på arbetsmarknaden. Jag skulle tycka att det var jättespännande att lära mig mer om stickning och virkning från andra länder. Jag tänker mer från de här nysvenska kvinnorna som, jag menar Piteå är ju inte jättestort och där jag bor är inte heller jättestort, men det finns ganska många nysvenska kvinnor. Det skulle vara spännande att se liksom vad de har för relation, och jag gissar säkert att många av dem faktiskt kan sticka och virka och har gjort, och liksom vad de använder för tekniker och material och mönster och såna där grejer. Det skulle jag tycka var spännande. Det skulle jag vilja, om jag hade haft en butik så hade jag försökt få till någonting med en sån grupp, för det känns som en outforskad del av communityn. Ja, men precis. Alltså ett sånt här kulturutbyte på något vis. Jag tror att det finns jättemycket kul att lära sig liksom sinsemellan så. Ja. För jag tänker, det har ju nästan, alltså det är som alltid ett traditionellt kvinnligt utövande. Ja, det är ju det. Just att skapa i typ garn av något slag. Ja. Så att ja, det hade varit jättekul. Jag har haft lite krokar ute om just det faktiskt, och spännande. Samarbeta med Piteå kommun kring det. Ja. Så att förhoppningsvis kan det liksom realiseras snart. Ja. Får berätta mer om det blir så. Jag är supernyfiken på något sånt. Ja, absolut. Ja. Du, har du någon designer eller färgare eller stickare som du är nyfiken på? Eller kanske en butik, någon som äger butik? Jag är ju, vi ska se, oj, alltså det finns så många. Jag tänker butiksmässigt i alla fall. Nu har ju jag, alltså eftersom jag är ganska ny i gamet här då. men det, jag har ju hunnit träffa en del av mina butikskollegor liksom runt om i kanske norr och Västerbotten främst. Men jag skulle tycka det var jättekul att höra alltså andra butiksägare, typ hur de snubblade in på det, eller om det hade varit deras dröm jättelänge eller något sånt där. Och då finns det ju, jag tänker det finns ju i flera, alltså både Boden, Kalix, Ume har ju jättefina garnbutiker. Så alltså vem som helst typ i norr och Västerbotten kanske. Det hade varit kul att höra med någon av dem bara hur de tänker med framtiden för hantverket eller framtiden för garnbranschen och sånt där. Ja, vad spännande. Finns det någon färgare eller designer eller stickare som du är så lite mer nyfiken på? Jag skulle nog kanske säga att Blackbird Knits kanske. Nu vet inte jag om du har, eller visst Blackbird Knits, visst heter hon så? Eller Sara Stark, tänker du? Ja, men precis. Mm. Hon tycker jag är jättefina grejer. Så det hade varit kul. Ja. Jag ska se vad vi kan göra åt det. Ja. Ja, det är bra med tips, för att jag tänker att det är ju inte bara de jag är nyfiken på som ska vara med i den här podden, utan det finns ju andra som är nyfiken på andra människor än vad jag är. Ja, precis. Ja. Du, har du någon fråga du vill skicka med till nästa gäst? Kanske så här, vad gör dig mest arg med ditt hantverk? Eller frustrerad eller något sånt där. Men, ja. Ja.
Det är en bra fråga. Det kan vara ganska mycket om du frågar mig. Ja, men mig. Precis. Jag tänker det. Jag stod här om dagen och var så himla arg på min nystmaskin. I 2 timmar stod jag och bråkade med den. Men det löste sig till slut. Ja, jag också var bråkig med mig igår också. Jag hade för halkigt garn så att det klev över vart tredje var. Ja, jobbigt. Ja, verkligen irriterande. Ja, men du, då får jag väl tacka för det här samtalet. Det var supertrevligt. Ja, men tack själv. Tack så jättemycket för att jag fick komma hit och prata med dig. Ja, det var roligt.